Jag är på väg till Byxelkrok. Här är Öland som bäst. Här har man rätt mycket om Gotland. Här har vi Blå Ljung. Kalmarsund. Nu är det lite raka där. Faktiskt. Här har vi Jordhamn. Helt fantastiskt fint. Så stupar vi rakt ner i havet där. Här har vi något att ta oss in i gång. Helt fantastisk strand här på strax söder om Byxelkrok. Inte en människa så långt ögat när. Helt ofantastiskt. Sen här uppe är en cykelväg. Ska vi sitta och peka? Det allra finaste på hela ön, tycker jag. Titta. Det är fint. Fan vad härligt.
Blå jungfrun. Här har vi en jättegryta. Helt okej. Havet som har format detta. Ja, det är helt fantastiskt. Titta här, vilka form. Ja, titta. Vilka form. Ja. Helt utrat. Titta här, vilka form. Folk som man... Och där inne... Ja. Kolla vilka stenar. Jungfrun, 86 meter över havet. Där, det hållet är Öland. Öland, så långt ögat när. Där är Mönsterås. Solen där är väl Oskarshamn. Det är helt fantastiskt fint dag.